Ja, välkomna tillbaka till Crusader Kings 2. När vi slutade senast så hade jag upptäckt att mina barn hade en halvbror som är född av min fru och hennes förra man då. Tydligen hon var gift med någon Guthlasco, Guthscalo. Guthscalo låter som en trevlig man. Men nu sitter jag och sparar pengar för att jag vill kunna skapa ett hertigdöme till. Hertigdömet Bergslagen. My co-conspirator. Just det, jag har en plott här på att försöka döda en hertig här. Hertigen av Uppland, prins av Sverige. Han är problem. Procured a poisonous viper and sends word that it will soon dig its fangs into Prince Eric. Erik här har en skaplig intrig. Får vi se om han faller offer för den här woman. Det lär vi märka strax. Nej! Failure! Han undviks ormen och vakterna fångade den. Säljaren av ormen hittades och har identifierat eller avslöjat min delaktighet. Plot is revealed. Nu kan den minska i styrka. Det kan den faktiskt locka till sig fler, vem vet. Problemet är att nu vet han. Attempted murder, minus 200. Han är så att säga inte jätteglad på mig. Kan jag... Du vill inte kommentera. Kan jag... Nej. Försök gärna igen. Giftmörda honom igen kanske. Har han fått äva Barony? Har du mycket grejer eller? Nu har du så pass mycket så jag undrar om inte du kan göra den där Merchant Republican snart. Ja, vi får väl se. Hur mycket pengar var det? 192 tror jag. 190. Jag behöver den hettetiteln för att kunna få en elektorsröst i valen. Samtidigt kan jag bara hålla två hettedömen och sen blir mina vasaller sura på mig. Så det är ganska optimalt tror jag. Ja, du kan tänka. Du kunde tänka. Har vi någon med bättre plot power? Nej, du kunde tänka dig att gå med. Hur mycket vill du ha då? Rykt lite pengar här, men... Nähä? Du fick ju pengar! Åh, vilket as! Vilket as! Castle walls. Bra. Men inga fler byggnationer nu. Ja, varför skickar jag iväg 20 guld? Helt i onödan. Ja, ja. Kommer jag nu att ta lite här makt från honom kanske? Västmanland kommer ju att gå in där och det hör ju han just nu. Ja, vi får väl se. Vi får se. Jag har ju inget av de grejskapen men det kommer jag kanske kunna skaffa så småningom. Jag brukar inte vara hertig av Bergslagen, jag brukar försöka vara hertig av Uppland och Västergötland när jag spelar här som Sverige. Vi får väl se om det blir så den här gången. Det är inte alltid man styr över det man... Duke Sven for Sweden har de bildat en faction som heter. Ja, det var ju snällt av dem. Det uppskattar jag verkligen. Otacksamma kräk är vad de är. Får vi se... Nu kanske jag har tillräckligt med. Nu kanske jag har tillräckligt med pengar för att skapa titel. Creating this title will give you 200 prestige. Kost you 190 gold. Så. Men du, nej. Bergslagen var ett litet. Men never mind.
Nu har jag två röster. Borde ha, eller? Jag kan nominera min son istället, får vi se. Min fru är gravid igen. Ett annat sätt är att försöka fjäska för Småland och han kommer aldrig rösta på mig. Och inte Duke Sven heller tror jag. Tyke, du där. Kan du tänka dig att rösta på mig? Om du får lite... Du vill ha för mycket pengar. Det går inte. Sorry. Seeks to fabricate a claim on the Duchy of Småland. Chief Toke of Värm. Vänta nu, har vi Chief Toke och Duke Tyke? Aha, ja. Då kan jag fängsla honom. Jag har inte så stor chans att lyckas dock. Så jag kommer bara be honom att sluta plotta. Han skulle gå med på det. Det var förhandsbeskedet. Japp. Ibland. Title loss on succession. Duke Sven the Just. Så kan det vara. Men... det var inte ett sätt avgjort än. Borde jag kanske passa på att försöka... Ja. Limited Crown Authority. Kan vara trevligt. Kan ni rösta igenom den lagen? Tack! Han vill döda Duke Sven. Sluta med det. Okej. Okay. Imprison. 23% chans att lyckas. Han kan förklara krig mot mig och han har väl fortfarande rätt mycket män. Ja, jag vet inte jag. Ursäkta. Alltså att han... Nej. Vi får väl se. Jag kan inte be han sluta och har för lite chans att... fängsla honom om jag vill inte starta krig med honom. För det första vill jag igenom den här den här lagen, för då har jag möjlighet att ta bort folks eller återkalla folks titlar. Prins Erik har 7 röster, han kommer aldrig rösta på mig. Duke Tyke har också 7 röster. Du kanske kan övertalas. Du vill ha Värn. Ja, jo. Då får du det. Det är väl ett misstag kanske. Men ta en... ta en vasall. Oh, nu vävde han en... ett grevskap. Hälsingland. Du har nu Hälsingland, Västmanland, Uppland. Du måste dö. Åh, en son till. Ja. Det står ju still här. Han... vad heter han? Carrot. Ah, Limited Crown Authority. Nu har jag möjlighet att jag har nog möjlighet med fler trupper, va? Ja. Jag skulle kunna ta en i krig faktiskt. Ja, kan jag. Jag kan utvecklas lite. Advancements.
Han skulle kunna bygga ett spy network där istället. Vi behöver få in Värend i den katolska familjen också. Oh, det gillar inte mig. Det gillar inte mig. Ja, jag vill att jag förklarar krig emot. Men du är rätt bra, så jag tar dig ändå. Du får väl lära dig att älska mig, helt enkelt. Spymaster. Ja, du gillar mig så pass mycket nu så jag skulle nog kunna våga byta upp. Så. One of the local... Det gick fort. One of the local nobles might be corrupt i Uppland här. Handle wisely, this information might be used to implicate one of your enemies here. Use it as you see fit. Now you see that Inshipping decided not to risk setting his vassals and confess to the allegation of corruption. Oh, 50 gold. Trevligt. Castle walls. Inte råd med något. Vi får förmodligen inte råd med något här heller, nej. Local noble is homosexual. What should I do with this information? Blackmail. Nej. Oh, har vi kättar tror etablerat sig. För att det är Kelly. Behöver jag skicka dit. Men han är redan. Han kan inte flytta på han igen förrän i september. För han är redan här nere och försöker konvertera folk. Åh, oh, att vara kung är ett evigt slit och släp. Sluta plotta. Varför kan jag få bara en röst? Jag borde ha fler. Jag förstår att du vill ha ihjäl honom, det förstår jag. Men borde gilla mig. Ah, increased crown authority. Jag är tvungen att göra det. Ta en hederstitel, vet jag. Ta seneschal. Öka. Jag tycker du är bättre om mig. Dangerous factions. Lower crown authority. Du? Men du ska ju gilla mig. Pengar? Nej, hederstitel kanske? Vill du ha Keeper of the Swans kanske? Kanske vill lämna den här factionen nu då? Kanske? Nej, det ville du inte. Ja, jag får väl skicka min... Du är redan där. Kan du göra ditt jobb kanske lite? Åh, hon är gravid igen! Det kommer att bli... Ja, jag... Tre söner, och de ska ha titlar allihop. Nu är de för sig rätt så unga. Men att ha unlanded sons är inte jättebra. Men det är bra för ätten att man har lite arvingar. Men jag vill inte behöva dela bort massa grevskap och grejer till dem. Jag vill ha bort den där factionen.
ta och öka centralization lite. Se om folk tycker att det är en bra idé. Du har fängslats av, fast du är för sig galen. Ändra din plott kanske? Det kommer att sluta med att jag måste döda honom i alla fall. Daughter! Han vill ha hertigdömet Bergslagen. Får du inte. Kanske kan få den sen. Strike at these heretics. Påven är på mig. Tycker att, hallå där. Du har en provins som är helt åt helvete. Jag får väl skicka lite näke då. Så. Jag hoppas vi påven. Nej, den har spridit sig sömlad också. Sluta kräva hertigdömen. Åh, min dotter är 6 år gammal och när de blir 6 år gamla så ska de utbildas. Educate child. Nu är du väldigt långt ifrån tronen, men jag tänker på att jag har 3 söner, så det måste inte vara jag själv som utbildar dig faktiskt. Du kommer nog inte att bli härskare. Behöver ändå ha någon som är lite vettig. Jag vill inte att du blir ambitious. Här har vi patient, just, kind, trusting, zealous. Zealous går bland. Du där, biskop. Biskop Thomas. När du ändå är en äke, kan du ta med dig min dotter här och utbilda henne? Lär upp henne. En annan sak med att få upp lite pengar nu, det är att om jag ska förklara, om jag försöker fängsla honom, om han, vilket troligen kommer att hända, ett halvt tusen har nu. Det är ungefär som jag. Vi är ganska jämlika. Men då kan det vara bra att ha pengar. För då kan man hyra in ligoknykta. Så har jag ju Danmark då. Kanske. Bra. Då är det bara Sörmland. Jag kan inte skicka förrän i maj. 15 maj. My wife is pregnant. Åh, vad barn det blir. Har ni ingen hobby, min kung? Kan ni bara göra som jag vill? Ja. Nu kanske du gillar mig mer då, gotlänning. Min chancellor har skärmat dig. Yes, lords have approved. Mercenaries kostar allt från 450 till 100. Men 100 är bara, det är bara en flotta. Det är inte användbart. 150 kostar de billigaste med lite trupper.
hörde ju Samuel att den hade allians med dig. Alltså. Vill du ha en... Oj. Det var en dyr gåva. Ja, när vi kommer tillbaka så ska jag då försöka se om jag ska försöka fängsla den goda prins Erik. Han behöver tas om hand på något vis. Ha det så gott till nästa gång.